Ja, klimatsmarta beslutsstöd. Vad är det för någonting? För att alla ska hamna på samma plats på kartan så har jag tagit en definition här på vad beslutsstöd är från Wikipedia. Där står det ett samlingsbegrepp för olika metoder att stödja effektivt beslutsfattande. Och ofta då med hjälp av beslutsstödssystem som är datorbaserade eller datorbearbetning av stora informationsmängder. Så det handlar alltså om IT-stöd, alltså system uppbyggda av IT. Det handlar om att funktionen ska vara att mäta, lagra, bearbeta och även då kommunicera ut information som är till stöd för vettiga beslut. Och det här är ju syfte att öka kunskap och bra beslutsfattande helt enkelt. Ja, men går det inte att fatta bra beslut ändå då? Jo, naturligtvis. Men jag tyckte att Elin sa det så väldigt bra. Vi har ju så otroligt mycket data att ta hänsyn till egentligen. Det är ju biologiska system vi pratar om. Det är djur, inte minst. Växter, klimat. Massa olika faktorer som ska foga samman i det här. Så att mäta, det är ju insikt. Du måste veta var du börjar ifrån. Vad är en bra bas helt enkelt? Har du inte mätt det så är det svårt att veta. När du har mätt, då ser du att okej, det ser ut på det här viset. Vad beror det på? Och så får man kunskap. Och kunskap till slut leder till vad man kan göra för åtgärder för att få kunna göra någonting åt det här. Jag ska ge er alla i rummet en hemläxa. Jag kan vara lugn, jag ska inte förhöra er på den på något vis. Men har ni någon synpunkt får ni gärna återkomma till mig. Ni forskare och lantbrukare i det här rummet skulle jag vilja att ni funderar på vad är min forskning eller vad är min produktion och verklighet kan bidra till att användas i ett beslutsstödssystem. Är det bra resultat från min forskning som skulle kunna stoppas in? Eller är det erfarenheter från produktionen som är viktiga att känna till som skulle kunna göra att vi kan få bättre insikter och ta fram mer kunskap? Beslutsfattare och organisation från olika organisationer. Jag vill att ni ska fundera på vad är det för information som ni skulle vilja få ut ur sådana här system? Vad är det jag vill veta men inte kan få veta idag för att det inte finns information? Det kan forskare också för sig vilja ha reda på. Framförallt om man sysslar med livscykelanalys och sånt så är man väldigt intresserad av de frågorna. Jag ska nämna först, ska jag nu hoppa där lite fort. Jag ska börja här med att nämna exempel från praktiken, alltså verkligheten som den är idag. Ett typiskt exempel på beslutsstödssystem är ju en sensor. Alltså en sensor som sitter på traktorn som mäter kvävebehovet i realtid i grödan när den kör samtidigt som den sprider det mängd behov av gödsling som finns. Och det bästa, det kommer att pratas lite grann om styrmedel här på eftermiddagen. Den bästa formen av styrmedel, det är ju den där jag, individen, tjänar någonting på att göra en åtgärd samtidigt som det är bra för samhället. Det kan röra sig om att jag får bättre ekonomi samtidigt som jag minskar klimatpåverkan. Vinna-vinna aspekter. Kvävesensorn kan vara ett sådant exempel. Där du genom att sprida gödsel bara där det behövs minskar mängden insatsmedel förhoppningsvis. Och där även tjänar pengar. Du behöver inte betala lika mycket konstgödsel. Och du gör en bra insats för klimatet. Men det finns ju naturligtvis flera aspekter man kan ta hänsyn till än bara kvävesensorn. Kvävesensorn är ett exempel på precisionsodling. Det här är från ett projekt vi gjorde där vi även tittade på lite andra faktorer, platsspecifika faktorer över fältet. Vi mätte alla insatser som gjordes på 3 fält över 3 år. I slutändan när vi ska sammanställa det här datan så var det inte lika enkelt att få ut informationen i praktiken som det är i teorin. Så det här är data från 1 år. Av de här 3. Men det är över alla insatser då som har gjorts. Som kostar pengar och som inbringar pengar. Det är alltså plöjning, harvning, gödsling, insatsmedels, eller ja, bekämpning av någon form och skörd. Och så har vi beräknat kostnaderna för det här. Och det man kan se då i kartan till vänster är att, som visar på dieselförbrukningen då i det här fallet, som är en parameter och som mättes för de här olika insatserna, så ser man att det är ganska stor variation över fälten. Den varierar i snitt från 40 liter per hektar upp till 119 liter per hektar över 3 fält.
Och då kan man ju fundera på vad det här beror på. Det vi ser då, det är framförallt att det är variation kring åkerholmar, väntegar, surdegar, surtegar, som är surdegar, bland annat. Vi ser, känner igen de här mönstren lite grann sen när vi tittar på den här ekonomiska nettokartan då, som är till höger. Där ser ni helt enkelt också att det är stora variationer i ekonomisk nytta över fältet. Där du har en förlust på 6 000 kronor på vissa delar av fältet. Samtidigt som du har en vinst på 8 000 kronor. Och det här är naturligtvis väldigt starka styrmedel då för en lantbrukare att fundera på vad kan jag göra åt det här? Och i dieselförbrukningsfallet så kan man ju se, där vinner ju verkligen klimatnytta och penganytta går ihop. För det kanske är så att vissa delar av fältet ska jag egentligen inte bruka. Det lönar sig inte helt enkelt. Man kanske ska lämna som ekologiska nyttoområden. Eller så är det så att de är skadade och jag behöver byta min dränering och helt enkelt förbättra jorden. Så det här är ju en helt ny dimension som kunskap kan leda till bättre åtgärder även för klimatet. Det är inte bara liksom var du utgör insatsen utan även hur du utför insatser. Till exempel så är maskininställningarna väldigt viktiga och kan ha stor påverkan på bränsleförbrukning till exempel. Till vänster så ser ni ett exempel på sektionsavstängning. Det vill säga att för att slippa köra dubbelt med insatsmedel över olika områden ska man stänga av sektionen. Olika delar av sektionen på vad heter utsädet, gödslet eller sprutmedlet. Och på så vis spara både pengar och miljö. Både miljö och klimat i det här fallet. Bilden till höger då visar en skördetröska. Där en tredjedel av effekten på tröskan dras från halmhacken. Tröskorna har gått mot en utveckling som leder till allt större eller allt mer hackad halm helt enkelt. För att man vill ha enkelt sen när man ska ha reducerad bearbetning efteråt. Men det här drar också energi. Och kan du anpassa längden och kunna stå ut med lite längre hacklängd på halmen så kan du också spara energi. Och det här är också sånt som ett beslutsstödsystem skulle kunna hjälpa till med. Var finns det till exempel, vad har jag redan kört med min maskin så att det kan stängas av till exempel automatiskt? Och i tröskfallet då, så hur stor biomassa har jag i fältet? Där är tjockare biomassa kanske behöver hacka mer. Där är mindre biomassa, där kanske jag kan öka på längden lite grann och spara lite energi. Det här är inte något som direkta automatiska system som finns idag, men det är nog på god väg och inte långt ifrån en verklighet inom en snar framtid. Vi har pratat mycket om mjölk och kött idag, så jag ska inte gå in så jättemycket på de delarna. Men här är naturligt också mycket som kan göras. Precisionsodlingen, om vi jämför med den har kommit ganska långt. Mycket tack vare GPSen. GPSen har varit en liksom kittet för att få till precisionsodling och kunna göra de här besluten platsspecifikt. Jag skulle vilja säga att motsvarande utveckling på djursidan stavas RFID, alltså elektronisk ID-märkning. Tittar ni på mjölken idag till exempel så är det den gren som har kommit längst när det kommer med beslutsstöd. Det är Laval som har mjölkrobot, de har Herd Navigator som är ett väldigt avancerat beslutsstödsystem. Där man på individnivå, alltså individanpassad djurhållning, håller koll på djuret och vet vilka behov den har i olika sammanhang. Men på andra produktionsgrenar så är det här inte alls lika utbrett. Branschorganisationen har valt att Sverige inte ska ha lagstiftat om elektronisk märkning. Och det har jag inga synpunkter om. Men det vi måste få till är i så fall system som visar på nyttan med det här. Vad kan lantbrukaren vinna på elektronisk ID-märkning? Vad finns det för system där jag själv skulle kunna få nytta av det här? Och det en annan aspekt i det hela, det är ju då i så fall om lantbrukaren kan ha nytta av elektronisk ID-märkning, vad kan då hela kedjan få för nytta av det här? Men så länge liksom inte det börjar hos lantbrukaren så kommer vi inte få den här spårbarheten som skulle kunna vara möjlig och som skulle göra fantastiska möjligheter att se
följa kedjeperspektivet. För som Elin sa, det är inte riktigt, vi kan inte titta på och snöja ner oss på en del. Vi måste titta på sammanhanget, på systemet. Och det är precis här som elektronisk ID-märkning och beslutsstödsystem överhuvudtaget skulle kunna ge fantastiska möjligheter. I varje led. Uppfödningen kan ha bättre koll på tillväxten till exempel automatiskt. Man skulle kunna anpassa foder, slakta vid rätt tidpunkt så att man inte går och växer för länge eller säga, och är dålig för klimatet. Transporten skulle kunna optimeras, både logistik och kylkontroller så att man har optimerade kyltransporter till exempel. Och även på vidareförädling och i butik. I butiken så finns det enorma möjligheter för konsumenten till exempel att göra aktiva val. En liten, det här är egentligen en bild som sammanfattar då det som jag och många andra av oss redan har sagt. Men som också visar då på samordningseffekter mellan de olika möjligheterna som finns med precisionsodling och individanpassad djurhållning redan idag och beslutsstödsystem. Jag ska bara lite kort nämna bilden här uppe till höger som är en värmekamerabild av slaktgrisar. De lever, de är inte slaktade även om man inte har någon huvud, men det är helt enkelt för att de sticker in huvudet under en bjälke som är kall och grisen är varm. Den här bilden togs för ungefär 15 år sedan. Hade den tagits med ett system som kostade lite överdrivet, men 250 000 kronor. Det var en väldigt avancerad bildanställande värmekamera och ett bildanalyssystem till det. Idag kostar en sensor som skulle lösa samma problem i det här fallet 2 500 kronor och går att köpa till, som tillägg till min iPhone. Det är en faktor 100 i skillnad. Här finns det möjligheter. Vad är det som styr utvecklingen då? Ja, det är helt enkelt sakernas internet. Jag ska inte gå in allt för djupt i det. Men vi har pratat om RFID, vi har pratat om sensorer och vi har pratat om internet. Och allting sammanslaget ger en möjlighet att skapa kunskapens internet. Och det här är bara i sin början. Man säger att 2020 så kommer ungefär 30 miljarder saker att vara uppkopplade. Och det handlar helt enkelt om att mäta, styra och om möjligt då också automatisera. Och vad är det som driver det här? Jo, det är Google, Facebook och Microsoft som vill ha kontroll över internet. De vill mäta vad vi gör och därefter kunna ta fram nya produkter som de kan tjäna mer pengar på. Och det här är utveckling som finns och teknik som finns idag. Men när kommer den till jordbruket? När den gör det så kommer det finnas enorma möjligheter. För vi har billiga sensorer, billig datorkraft. Och vi har problemen. För vi har vår komplicerade miljö. Vi har enorma mängder data som kan bearbetas. Och är det någonting som datorerna är bra på så är det att behandla stora mängder data. Man pratar om artificiell intelligens. Alltså intelligens som ersätter, alltså där robotar ersätter människor. Och där har man inte lyckats nå riktigt ända fram i alla områden. Men datorerna är duktiga på. Det är just det här med att göra komplicerade beräkningar, sammanställa stora mängder data. Autonoma fordon hittar samband mellan olika sorters data. Det kan röra sig om skrift, bild, ljud, sammanställa det här. Man pratar även om intelligent augmentering. Det vill säga att öka människans egen kapacitet och inte bara ersätta människor utan förbättra människan kan man säga. Och exempel på det är Siri till exempel som hjälper oss att surfa på internet. Det kan vara att ledsaga blinda eller att helt enkelt underlätta i vardagen. Om ni tänker på den här exoskeletten som kan hjälpa till att lyfta tunga saker. Och det som har hänt på sista tiden, 2012, så hände någonting. Innan dess, de här systemen använder någonting som kallas för neurala nätverk. Som använder massa datamängder och gör massa beslut till höger och vänster. Men det gick ganska sakta utvecklingen fram till 2012. Då kom deep learning. Nu, mina vänner, det är nu det händer. Nu går utvecklingen supersnabbt. Tänk om vi kunde nyttja den tekniken i lantbruket. Det vore fantastiskt. Jag säger bara håll i hatten. Tack. Tack så mycket.